Så hallå där, här är jag Emma igen och nu drar vi igång del 4. Eller är vi på 2? Eller förlåt, eller är vi på 3? Jag tror vi är på 4 nu va? Av Uncharted 2 Among Thieves. Vi hoppas på en bättre gameplay än senaste delen jag spelade. Jag fick redigera bort väldigt mycket plus att som sagt var en del på en kvart ungefär, vilket var typ den mest spännande delen i hela ja, det hade blivit den mest spännande delen om den hade hamnat med i den förra delen jag spelade. Det följer med oss. Elaine och hennes kameraman hänger med oss på äventyr helt enkelt nu. Jag är lite trött på den här stadsmiljön nu, att vi ska springa runt och skjuta i den här miljön. Jag är lite trött på det nu. Så jag hoppas att det blir ett miljöombyte snart. Look out! Oh, what's next? Jag prickar alla med den här vapnen. Are you still doing this? I don't ask for this trouble. Fuck! Fuck igen! Fan vad jag slaggar nu! Oh, yeah, whatever. Pretty good shot for a journalist. I've had some practice. Yep. Just keep moving. Jag orkar inte hålla på och leta efter massa medaljer nu. Alltså, kommer upp en så tar jag den. Men jag kommer inte springa runt och leta. Jag orkar inte det. I'm not in the mood. Help me with this door. On three. One, two, three. Thanks. Great. How are we gonna get across? There's a ladder on the far side. Jag bara, vems röst är det där? Men jag kom på att det var kameramannen. Go on, boost you up. Det var en ny röst. Wow, bruna läderstövlar eller skor. Det måste vara jättevarmt. What the fuck did you do? I don't know what... Jaha, var den här? Går ni den? Eller? Det var den där innan. Det var det. Jaha, har jag bara det vapnet nu? What the fuck? Jag skulle ju samla på mig vapnen innan. Oh, well, I didn't know that. I think it's better to have this one, man. Oh, that was fucking stupid. Men vi ska inte hoppa i det här, va? Vad ska jag hoppa då? Ah, I'm so tired. Skulle jag inte klättra upp här, eller? Jaha, eller ska jag slänga ner någon sån här och göra någonting, eller? Ja, oh, fuck. Jag tar med en sån här. Jag vet inte vad jag ska göra. De står ju där nere och väntar på bättre tider. Men that didn't work out. Maybe it did. Okay, but just knock that car loose and I'll get the new gas. Well, nu blir det så som fan. Jag antar att jag måste skjuta lite mer. Hur ska man göra? Nej, men what the fuck? Åh! Oh. Så. Nej, men... Jag håller på att slösa
enda tank här. Okej, let's concentrate och läsa vad det står. Nej. Hur kastade man den då? Men jag bara släpper det. Okej. Men varför skulle jag göra det? Finns det inga kvar nu eller har det magiskt dykt upp några fler eller? Nej. Oh well, are we stuck now or what? Because I'm so fucking dumb. Jag kan inte gå på den här ytan alltså. Fuck it, let's shoot the queen. That'll do it. Let's go! Oh, pretty sweet, I'm so huh? fucking slow. I'm so sorry. That was intense. Is it always like this with him? Pretty much. Så svara båda. Jag är jättestressad över att jag inbillar mig att inte jag spelat in. På PlayStation alltså. See anything up there? Come on, this way. Those are resistance fighters. Herno hola. Du orkar inte med bilar och tankar och jävla helikoptrar och flygplan. We have to hurry. Jaha, jag tror det var någonting man fick köpa på. Fine, yes no. All right. We should be safe in here. Or not. Det ligger väl ingen skatt så här öppet, eller?
Jag tänker bara att det ändå är bra att få hitta en skatt här avsnitt. Men det faller jag egentligen inte att ha någon lust att kolla efter en skatt, utan jag vill bara spela. Jag vet inte om jag sa det innan, men jag kommer inte hinna spela in till och med gameplays. Så att jag har en massa videos att lägga upp under veckan jag har Emilio. Så jag är besviken på mig själv. Jag har haft tekniska problem. Som jag sagt tidigare, då ungefär 6-7 timmar av mitt arbete. Alltså det här med redigera, spela in, ladda upp, spara har försvunnit. Så jag har fått göra om. Vad är det, huh? You brought us right to the doorstep. So I'm guessing it's not a coincidence that we ended up here? No, not exactly. God, you're an ass. Okay, just what is it you're after anyway? See that symbol up there? It's called the Chintamani Stone. Nate? It's a massive raw sapphire. It's worth millions. So let me get this straight. You're competing with a psychopathic war criminal for a mythological gemstone? When you put it that way, it does sound pretty stupid. Yeah, thanks for the input, Jeff. And it's supposedly in this temple. Well, no. The stone itself isn't here. Hey, look at that. No? No, it's in Shambhala. Shambhala? Nate? Yeah, you know, Shangri-La. Can I have a word with you, darling? Darling. On second thought, perhaps we should continue this conversation inside. Good idea. Come on. All right, we should be saving here for now. This just doesn't add up, Nate. Lazarevich can't be after the money. He doesn't need it. You're missing something. Come on. We haven't got all day. You two stay here. Promise me you'll stay put. We'll be right back. Famous last words. Oh. Well. New deal? That's more like it. You don't think they're a couple, do you? They're not a couple. Men vad går han och oroar sig efter över det? Gud vad gulligt. Nej men jag jobbar typ 50. Jag har typ jobbat 50. Jag ska åka och jobba sen idag också. Jag hade kunnat hinna spela in två videor imorgon också. Men det hade fortfarande inte varit enough. Ja det där höll man ju inte hemma sig överhuvudtaget. Men jag är fortfarande två videosar kort då och jag vill hellre lägga tiden på Weapons I don't like this. Jag vill hellre lägga tiden på Sala lägret innan Emilio kommer hem imorgon istället för att spela in två gameplays. This is definitely the right tempo. There must be a hidden entrance here somewhere. Wait, I've seen this guy before. Oj. Det är första gången vi öppnar journalen under det här spelet. Hur flyttar man på armarna då? Jag får helt enkelt spela in video som Emilio nästa vecka, 4 stycken. Ja, whatever. Så får det bli ibland, jag får acceptera det bara. I gotta get up there. But how? Well, jag känner typ inte att jag... Looks like the locals are still using this place. Not much left of those walkways out there. How do I get up? Jag vet att de vill att jag ska kolla i boken. Ew, äckliga fötter. Got it. I don't like this. Jag klättrar på något mer som att de erbjuder mig att faktiskt klättra där.
No. Klättra upp på statyns armar. How the fuck do I do that? Oj, sorry. Nu vet man inte vem man så sorry för det. Armar. Really? I can't believe you just got in. Come on in, the water's fine. No way, you just want to see my t-shirt wet. Well, he wasn't thinking about that. Because Elena is back. I'm stuck as fucking usual. Jag tror på armarna. Oh, duh. Oh, well, thanks for the tips. Hang on, I'm gonna get a closer look at this thing. Sure. I'll just wait down here. Sweet. And there we have a treasure. But how do I get to that treasure? That is so mean. Why are they doing that? Okay. All right. Nice one. Thank you. God, you're lucky. Let's check these out. Vad fan är det den väck? Vad är det den håller där? Det ser ut som att den håller en jävla väck. Det är inte så här att jag har en skitbra bild av hur saker och ting. Jaha, han håller i två dödskallar. What the fuck? I don't understand still. Man skulle kunna klättra, sa de ju. Jaha, okej. Okay. Jag kan gå upp så här enkelt. Men alltså hur... Så, jaha, där får jag klättra. Okej. Hur ska den där armen vara då med dödskallen? Jag tycker inte jag ser en jävla dödskall på bilden. Jaha, det är den. Men den ska stå helt rakt. Hur gör man den helt rakt då? Ja, den är helt rakt nu. Okej. I'm just fucking blind. So sorry. All right, hey, come on, admit it. You're impressed. I am. I'll throw you a banana. Thanks. Oh, oy. Sorry for that. Fuck, fan, något i ögon nu. Kan vi gå till andra sidan med den här, eller? Ja, det kunde gå bra. Tänkte hoppa först, men sen tänkte jag bara nej.
inte den där rätt då? I'm sorry. Har det den jag kan flytta? Sure that's right? No, I'm not. Up you go! How's that look? Well, how am I supposed to know? You've got the damn book. Sure. Oh, I'm exhausted just looking at you. I'm exhausted of hearing you. Nice one. Right. Okay. Now what do we do? Oh, jag kan gå på ner här i alla fall. Wait a minute. What is it? Chloe, this isn't just a dagger. It's a key. The key. Hmm. Well, let's find out what it opens. It's pretty creepy, but say ah. Do anything? The water's going down. And I found the door it opened. We've done it. Well, technically I did it. Be right there. Men ska inte hämta Eleanor då? What do you think? You game? Ladies first. If you say so. Claustrophobic. Undrar hur det är att vara det, eller? Undrar hur det är att fatta hur det är att vara det. Jag tror inte jag är det i alla fall. Huh. You know, it's actually kind of romantic down here. All right. Where's the chocolates and flowers? You never were a chocolate and flower kind of girl. Oh, you know me so well. You're not going to get us trapped in a small dark space 30 meters underground, are you? Probably. It's a little bit of a drop. All right, I'm coming. Little drop. Yeah, maybe I underestimated. What do you make of this? Looks like some kind of tree. And what's that got to do with the Chintamani stone? You got me. Hmm. Oh, it's opening up down here. Okay. I'm sorry, I just didn't notice. Oh, you have got to be kidding me. No. Come on. It'll be worse, right? Okay, that's worse. Yeah, this is really romantic. Spikes. I hate spikes. Okay, what now? Think. We gotta get out of here.
Oh, jag ska kasta på den där såklart. We did it. Ja, det räckte med en bomb. Let's get the hell out of here. Varför ligger det vapen här nere? Ja, men det var kul att hitta den skatt där då. Nu är vi nöjda med det här avsnittet. All right, come on, follow me. Oh, I'm hungry. Jag med. Oj! Bloody hell. Oh, this must be the place. Nej, alltså jag har ingen minne av detta. Hey, that thing looks familiar. Yeah, it looks like the Perva dagger. These lights must activate it somehow. Ljuset stig. Men vi tar och fortsätter att spela den här delen också. Yeah, you like that. We just have to bounce the light around the room. Men finns det andra ställen? Och som sagt, under förra delen så kommer jag inte ihåg någonting. Under den här delen så kommer jag inte heller ihåg någonting. Alltså jag känner lite igen detta från tidigare. Så alla delar kommer jag inte ihåg. Men gud vad coolt. One down, two to go. What do you reckon? You're gonna have to climb that thing? I reckon I'm gonna have to climb that thing. True. Men, vi ska klättra på den nu. Let's get up here and see if we can get a better look. Okay, be careful up there. Alltså, jag går åt andra hållet, men han går. Hey, whatever you do, don't fall. This seemed like such a good idea down there. Jaha, okej, jag skulle bytt. Vrid ljuset i spörsback! Ska vi bara dö, eller? I don't feel like getting down. Finns det snabbare sätt att gå ner på, eller? Ja. Fuck, jag hade ju inte dött en enda gång det här avsnittet. Whatever. Ja, jag gjorde det där med flit. Jag tippar på att jag måste flytta ljuset. Och så är jag fel. What?
What the fuck? Spelar det ingen roll om jag flyttar upp huset? Okej, okay, så att jag hoppar ner där helt i onödan because I'm fucking stupid. Jag tänkte precis säga att jag går hit för jag tyckte jag såg någonting blinka där och det... What's right? Här vrider de ju. Jaha. Okej. There's more reflectors up here. Chloe! Yeah? Adjust the other reflector. I'm on it. Nice work! Okay, now what? Hold on. Känns lite gött. That did it. Att det är lite variation, att vi inte bara är ute och skjuter. Och det här känns som att det går ganska smidigt. Got it. Jag kollar efter den där blinkande diamanten. Jag kommer inte ihåg var den var. Jaha, jag skulle väl hit. Jag ska vrida på någonting nu. Oh, I am kind of lost. Jaha, nu ska jag klättra om och dit. Okej, fuck, I'm stupid. As usual, as we all know. Gud, på fel sida, eller what's the situation? Situation, I'm stupid as usual. Jag är jättehungrig nu, så det är därför jag typ är tyst. Oh shit! Now how am I gonna get that eye open? I don't fucking know. Don't ask me. Uh-huh. Well, do ask me because obviously I know. Ska vi hoppa tillbaka på något sätt eller vad ska vi göra? Jag försöker hoppa upp på den. Jag kan inte hoppa tillbaka dit eller? Nope. Let's start again because I love it. Ja, oh, det funkar fan vad gött. What am I gonna do now? What am I gonna do? We just need to adjust that other reflector. Kan hon göra det?
Wasn't in the mood. Good, that's it. Det här är lite kul, lite roligt, även om det inte verkar som att jag tycker det. Jag gillar variationen. I did it. I did it. Down. Det skulle finnas en skatt på den här sidan. Vart är den då? Vi får la släppa det då. Ja, den chansen är över nu. So, the secret of Shambhala is down this guy's throat? I guess so. Yup. Alltså nu är jag lite... Jag vet inte, jag sa att jag gillar den här delen, men... Jag vill inte göra mer pussel nu. Amazing. Chloe, I know where that is. It's right here. You see the shape of that peak there? Uh-huh. Here it is. Which means... let me use your back. Which means... the entrance to Shambhala must be right here. So, we did it. We did it. Yeah. Vi spelade över. We did it. Oh, crap. That kills the mood. There's only one way out of here, you ready? Let's go. Ny del nu, eller? Japp. Endast en utväg. Och där tar vi och avslutar ju guys då. Så hur var den här? Nu är vi ungefär halvvägs i spelet då, härligt. Och vi är bara på del 3 eller 4. Men hur var den här delen då? Jo, den var rätt bra. Jag är väl mest missnöjd över den gången då jag fick för mig att jag skulle gå ner och så bara jag hoppa ner och så dog jag. Pretty mad about that. Men annars så tycker jag att den här delen gick ganska smidigt och även om jag kanske verkar lite sur så var det ändå skönt att slippa 150 skjutningar utan lite variation helt enkelt. En lite annan miljö med fina statyer och sånt där. Nej men så jag är nöjd helt enkelt. Vann väl någon trofé också tror jag. Och hittade en skatt eller två. Men tack så mycket för att ni kollade på den här videon. By the way, jag säger det igen. Nu kommer det nog bli några dagars paus innan det kommer upp en gameplay-video igen. Just so you know. Men hoppas att ni fann videon underhållande. För att få ni jättegärna klicka på gilla-symbolen. Och följ gärna mig på Instagram. Det är samma sak där, msammas. Och prenumerera jättegärna på min kanal för att inte missa när jag laddar upp nya videoklipp. Ha det nu så bra så ses vi nästa gång igen. Bye bye!